Hej kära konung som detta just nu ser. Härlig julstämning önskar jag till er. Hoppas trots denna tid ni alla mår bra. Och som vi sitter här med lite glögg och choklad. År 2020 har varit en enda stor utmaning. Ett år man kan jämföra med en dålig skräckfilmstagning. Men snipp, snapp, snut så var detta året snart slut. Så från oss alla till er alla önskar jag en riktigt god jul. Det är för fan tomten. Ja. Kasper, eller vad för fan? Ja. Vad i helvete? Gå och kolla. Tja, tja! Tja, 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 tja! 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 Det var sista sekunden alltså. Ja, jo, bingolotton börjar snart. Tja, grabbar, tja! Tänkte egentligen fråga om det... Vänta, fan vad den är tung den här. Jag tänkte egentligen fråga om det finns några snälla barn här, men... Jag vet att ni alla har varit stygga i år. Det är ändå trots allt jul, så ni ska få en klapp nu av mig. Ska bara kolla vad vi har i säcken här då. Alexander Olsson. Det är jag. Får en bingolotto av mig. Det är uppe sitta kväll då, boys. Linus Backman. Ja. Linus Backman. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Samuels Froniger. Ja, det är jag, det är jag, det är jag. Ja, tackar för kaffet. Jag tog ändå med en present då till oss alla. Det här är ju maskoten då, Becky som jag kallar henne. Hon kan ju dansa så att säga. Jaha, vad menar du? Rebel soldier got a fist bar, I'm a respawn of ancestors and I'm blessed huh. They are not him, tell him fess up, I get checked up. Hella carefree, nothing scares me, hella reckless. Nej, det var inget. Ja, men det var väl det, men jag tänker att det är ändå bingolotto. Jag känner att jag köpte faktiskt lite mer så att säga. Och vad? Vad i helvete? Men Kasper, vad driver du? Vad har du gjort? Vi skulle ha en lott var. Ja, men jag köpte 500 bingolotto på Gavai. Det är för fan 50 lax. Ja, men det är 500 lotto har vi att jobba på. Ja, men innan vi börjar plicka av då Gavai så. Jag tog ett stort lån på det här då med en jävla hög ränta. Så att jag vill att vi vinner något så vi kan betala innan. Så jag kan betala av skiten så att säga. Så ja, får jag bara hoppas på turen då så att det är ändå jul tänkte jag. Vi får ju hoppas på det bästa. Du är sjuk i huvudet. Ja, du mår inte bra. Du mår inte bra. Ja, men... Är det buffé? Ja, då kör vi! Ja, då. Let's go då, boys! Välkomna till en ny video, damer och herrar. Nu är det riktigt stressigt här. Vi står här med lite julgodis, ta en godis. Det här kommer vi behöva ikväll, du är med. Välkommen hit, välkommen hit. Välkomna allesammans, tack Linus. Mycket, tack så mycket, jag tar någonting. Du tar också en godis. Här, konungen, välkommen hit. Tack så mycket, jag tar den här med mig. Du tar med dig den också. Det är den 23 december, det är uppesittad kväll. Och vi har köpt 500 bingolotter, vilket är helt sjukt. Jag vet inte, alltså, ligger vi på någon topplista i Sverige just nu med mest bingolotter per hushåll eller så här? Det tror jag skulle lista på det. Ja, jag hoppas det. Vi kan gå igenom lite snabbt där, för nu är det väldigt stressigt för programmet har redan dragit igång. Som vi ser där, aj, de kör ju nu händer det grejer. Vi har Kasper, the one and only. Kasper, bartrenden, krulltott, nu kör vi fort. Tack för mig. Ser du det här? Aha. Alltså, Theo har vi här. Ja, det är bra. Vi har Donnen. Tjena. Ingvar 25. Nu är vi igång här senare. Vi rullar hit. Häng med. Vi har Quailo Hancho, aka Cornelis. Nej. Korre. Många tror att han heter Cornelius, men han heter faktiskt Cornelis. Jag sätter det i kommentarerna. Vi har Alexander Olsson. Välkommen hit. Tack så fan. Nej, men kul att ha det här. Dagens mål, kvällens mål, grabbar. Vill ni veta vad det är? Det är att kamma hem en bil. Nej! Han byter kanal, nu är det femman. Du står i Tina där och lagar mat för i helvete. Kvällens mål är att vinna en bil. Jag vet inte vad ni gör för mål grabbar, men jag känner en minst. Plocka kaninerna. Du vill plocka kaniner. Plocka kaninerna, okej. Okay. Alltså vi har lotter för 50 000 kronor. Det här är, ja, som vi fick höra av Kasper där i introt. Han är för fan tagit ett sms-lån för den här skiten. Så nu måste vi vinna boys, är vi redo bröder? Ja, det gör vi, let's go. Så det här fungerar då att vi sitter med en jäkla massa lotter var här. Jag måste värma upp den här pennan, kommer jag på nu. Vi bara dutta som fan. Ni kollar om vi kommer upp där. Ja just det, vi har lagt upp en bild på Instagram. Vi kan kolla på att vi kommer upp där. Så nu är det lott nummer ett. Alltså vi har då, det är typ
87 lotter var, va? Någon sån här. Ja. 1.36 nu, då kan vi hem bilen. Alltså. Om det är 1.36? 1.36. Nej! Oh! Vad behöver du? 1.36. 1.36, då vinner du en bil. Då vinner jag en Volkswagen. Oh my god, alltså nej, vi ska ha en bil. Alltså det är sån känsla att bara... Men då, vinner du en hundring då? Jag känner att de baitar ganska mycket. Ja men 1.36 nu för fan. Grejen är så här, nu har vi 500 lotter. Ni kanske tänker, hur fan ska ni kunna lösa det här? Det är ju ungefär 30-40 minuter mellan varje bricka man kör liksom. Det här är ju, nu körde vi hela den här raden. Det var ingen bingo på det. Ja, exakt. Och vi har ju liksom 87 lotter var, tror jag någonting. Om 40 minuter ungefär, då kommer man köra tvåans bingo. Och sen kommer man gå vidare liksom. Så det här kommer vi hålla på tills typ 11:30 ikväll. Nu är klockan så mycket som 19:51. Och imorgon är det julafton, by the way. Ja, det kanske ni vet. Så nu är det bara att börja hålla på, plinga och plonga. Det här var ingen vinst på. Nej, men man kan använda det här som facit till exakt, alla andra. Liksom. Precis. Varje lott har också ett serienummer. Så tanken är att ett lottnummer heter det, men det står ett lottnummer, exakt. Så vi hoppas ju på att vinna någonting där också. Nu flyger vi, nu är det bara dags. Nu åker vi. Nu sitter jag och bockar av, så då kan jag kolla ta, på dig. Ta av B först, sen tar ni Y, sen tar ni, ja fortsätter ni. Okej, jag kan säga så här. Det här är knas. Vad händer? Jag försöker öppna den här datorn. Vad är lösenordet? Ja, allt kommer upp. Okej, det här är knas. Det är världens jävla projekt här. Så här ser det ut. Alla håller på att jobba. Kameramannen här. Hej Daniel. Tja. Tja, du hoppade in där mitt i allt och hjälper till lite. Det är så många lotter. Alltså skämtar ni? Jag har gjort 5 stycken på en halvtimme. Liksom. Vi var ju faktiskt och köpte de här lotterna av en innebandyförening i Trosa. Pojkar 0708, har jag rätt? Det stämmer. Så Alex var ju lite middleman och hjälpte mig med det här. Så att det blev möjligt. Det var riktigt kul. Vi supportar delvis deras förening. Faktiskt, 100%. Det gjorde vi. Ja. Men när vi ändå var där och hämtade lotterna så ville grabbarna köra en innebandymatch mot oss. Så vi tänkte bara, varför inte? Så här såg det ut. Vi ska spela lite innebandy. Vi ska möta pojkar 07 här. Vi befinner oss i Trosa. Det är jag, Alex och Theo. Theo var där. Vad fan tog Theo vägen? Lagkaptenen. Ja, det här är lagkaptenen. Theo, gammal proffsspelare. Proffsspelare, exakt. Jag har inte rätt innebandy på... Ja, det är över 10 år sedan. Det måste vara det. Lätt. Det står ju fan Sampe på den. Sampe är två. Oh, jävlar, ja, men då byter vi om då. Nu kör vi. Ja. Okej, okay, då kör vi ett skott på mål här då. Jag känner mig lite rädd alltså. Folk är ju riktigt bra här. Jag är ju sämst av alla, men jag ska vara helt ärlig. Ja, vi får se när matchen går. Lite nervös nu. Okej, men grabbar, vad tror ni? Vad tror ni om Samuel? Tror ni han är bra på band eller? Jag tror att han är hårt, men kommer missa mål. Ja, det är samma här. Okej, men kommer ni vinna då? Ja, vi kommer vinna. Jag kör sina kardisen. Körde crossfit med pansar. Måste dricka vatten. Nej, helt slut. Konditionen är inte med mig. Jag körde in i bandet sen bara. 16, vad fan blir det? 5 år va? Nej, 6. 6 år. Nej, helt slut. Hur fan, skål på den. Uppvärmning. Uppvärmning, ja. Men det var dumt. Nej, tog inte så mycket. Jag har ganska bra kondition. Men nu kör vi andra perioden snart och jag tänker... Ja, jag kan ju ha en till level, tror jag. Så det är då jag, Alex och Theo i mitt lag här. Sen har vi då... Vad heter du? Julius. Vi är Julius. Och du är... Hur gammal är du? 5. Du är 5 år gammal och du är snabbast av alla på planen här. Så nu vinner vi det här. Redo? Kör. Bra, Alex! Det ligger under med 2-1 va? Du får sätta den i krysset. Vad jag tänker du? Jag får inte vara här nu, jag är bara här nu, jag är inte där inte. Vad säger du, kapten? Jag är bara här nu, jag måste vara där. Ja, vi flyttar upp dig. Ja. Två måste vara här. Jag ställer mig här nere. Jag har svårt att andas ändå liksom. Så kan du vara där uppe här. Okej! Jag trappar så jag... Åh, fy fan! Åh, fy fan, min fot! Bra, grabbar! Good game! Och det vi kom hit för, det stora grejen, det är att vi har ju köpt
500 bingolotter av innebandylaget här då. Så här har vi 500 stycken till uppesittarkväll. Alltså om ni inte gömmer sig minst 5 bilar här, då vet inte fan vad alltså. Då räcker jag med de här rackarna. Nej, så den 23. Ja, det är den här bilen ni kollar på nu. Får ni se oss, ja, kör lite på tvn här. 7, 2, 3, 5! 5, 3, 2, 7, 5! Nej! Nej! Fan! Förbannad, men om vi kollar här så är jag nära på bilen en Volkswagen T-Cross här. Har du körkort? Nej. Det här är knas. Jag vet, hur många lotter har ni gjort var? 10 kanske. Ja, 10 lotter var säger vi typ att vi har gjort. 87 lotter typ ish. Per skalle. Per rad vi kommit in i det här. Man kan ju lösa in det här i datorn efterhand när det är klart, så vi kommer göra det senare ikväll. Men ettans bingo suger då, så vi kommer gå vidare och köra tvåans bingo. Som är alldeles strax. Okej, ja, för grejen är, vi trodde ju först att det skulle bli 83 var. Men då tänkte vi på lottmässigt. Sen får man ju tänka på att det är 5 bingos också. Så ta 83 gånger 5 i huvudet. Så får ni fram vad vi skulle ha duttat liksom. Är det 2500? Kan nog vara det. Jag måste bara ge en shoutout till alla som har kommenterat Instagram-bilden vi la upp. Alltså det är helt sjukt. Alltså folk taggar bingolotto och allt möjligt. För vi vill ju komma upp på tvn där. Vi la upp den här bilden. Har ni inte varit inne och supportat den, gå in. Sampe vet på Instagram. Supporta oss där på den bilden. Kommentera, like och så vidare. Nu är det några dagar efter, men ni förstår vad jag menar. Vi vill komma med på tv. De lägger upp bilder på Instagram, eller så här som folk har upp på Instagram och taggat dem. Jag skriver liksom hashtag uppesittarkväll, hashtag min bingolotto bild i tv. Och jag kommer inte upp där. Va? Va? Jag köpte 500 stycken, jag får inte komma med på tv, nu blir jag förbannad. Det var någon som satt med 4 lotter och han kom med. Ja, det är det jag menar. Varför? Ja, då borde väl... Vad har vi gjort för fel? Då kör vi. Skål på er. Vad står det? Bertil 5. En 5. All right allihopa, nu är det tvåans bingo vi glider in på. Ingvar 16. Niklas 43. Ivar 30. Omar 74. Vi vill ha en B 13. Bertil 13, var med oss nu för fan. Omar 61. Gustav 53. Det gillar vi. Bertil 14. Jag behöver en B9 och lite grejer sådär va. Jag behöver allt. Ja, jag skulle vilja ha. Niklas 36, Gustav 58. Nej, men den här är ju så värdelös, ja, alltså. Det är helt sjukt. Och Grekasso 5, 6. Nej, men alltså den är så köp, den här bara är rätt skönt. Nej, det här är ett jävla, alltså ser ni den här? Den här är helt... Kolla. Nu kommer det en massa Instagram-bilder. Emilio kommer ju för fan på tv. Där kommer alla Instagram-bilder upp. Varför kommer inte varan upp där? Okej, Olof 72, det är bara det vi vill ha. Greta Thunberg. Men då, vad var det innan? Koldioxid. Ja, vad var det innan? Nummer 3. Jag saknar ju Loket Jansson. En siffra ifrån att få... Tänk om det är bingo i något här liksom. Bertil 13. Ivar 28, då är det fucking bil, grabbar. Det är en bil. Vänta lite, det här kan jag inte se. Alltså det är typ 40 lotter, alltså inte ens en nyårslott. Alltså det här är skämt. Nej, men det är helt kul. Alltså ärligt talat nu. Nu ringer in till dem nu. Ja, ring in till dem. Om vi kommer med i tv så nu catchar jag för. Om vi catchar far femma, skit i vinsten. Skäll ut dem bara. Och kolla där. Farfemma. Du har lagt in numret och grejer. Hej och välkommen till Bingolotto. Tyvärr gick du inte vidare i dragningen. Ja, du är väldigt. Du är otrevlig skulle du veta. Ja, vi ringer igen här. Stäng av den här tvn. Nu jävlar, nu är jag förbannad. Hej och välkommen till Bingolotto. Tyvärr gick det inte vidare. Men det där sa du igen, buuuu! Vi satt en limit på, vi kör 100 samtal ikväll. Fan, hey, kom igen nu, grabbar. Ja, nu kör vi, nu krigar vi. Tvåans bingo här. Bingo! Hej! Här har vi det! 100! En applåd! 49 990 kronor kvar. Va? För att gå plus minus noll. 49 900 har vi tagit. Han har ju inte 10 spänn. Kan du bara hålla käften? Kan du hålla käften? Jag tycker att kompilurar är ärsett på dig. Man blir helt skadad att sitta och dutta och bara kolla på allting. Jag vet inte vad som är in och ut längre. Fuck, alltså vad nära det var. 62 behövde jag ha. Nu släpper du den här. Nu är det dags för treans bingo. Cornelis! Nummer 3. Nummer 3. Ivar 28. Niklas 42. Gurka 53. Och kollar vi här, Niklas har vi 33 där. Bockar vi där. Ja. Visst är T-Rocken finns ju här nu. Berit 0. Alltså man blir tokig av att sitta och kolla på det här. Alltså min huvud är helt...
Crane Niklas 34. Nick är nyfiken. Vad fan är du? För det sitter mannen med gula hatten. Bertil 14. Nej. Cornelius. Ge mig 18 så är det 1 och 5. Då jävlar ska vi spurta. Han är också Bertil 15. Ja men då jävlar Kasper, det är du och jag. Omar 67. Jag behöver Bertil 15. Va? Jag behöver Bertil 15. Jaha, jag trodde du vann Bertil. Jag bara, du vann min Bertil 15. Vänta. Nej, det är Bertil 13. Jag behöver Bertil 15. Ja, då blir jag förbannad. Dra åt helvete Gustav. Bingo, bango, bongo. Bish, bash, bosh. Alex, vad ser du i din outfit? Fan, du har ändå klätt upp det rätt rejält. Merry kiss my ass, jag går all in på julen. Pyjamasbrallorna och bara skorna. Eller ja. Och ja, strumpen också. Rådjur. Det är som bingo. Måste ju ha lite koffein så vi håller oss vakna. En legend till dig. Tack. Jag tar faktiskt persikan. Den här säljs ju inte längre, men så jag har det. En persika till dig. Du vill också ha något då? Vill du ha något? Det är lugnt. Jag har min blood orange. Jaha ja, men då får vi se sådär. Varsågod. Vi skålar på den här. Vi skålar på den här rackan. Fuck bingo lotto. Ja, förlåt. Jag har redan druckit, men jag hoppas det är okej. Vinner en bil snart ändå, ska vi se. Okej, vi är på fyrans bingo. Vet vad jag har sett på sin tröja. Vi, vår energi är på topp som vanligt. Vi håller hoppet högt. Så kör vi. Ivar 20. 22. Omar 75. Men nu kan man bli hem. Ska vi kamma hem en bil eller? Niklas 38. Jag är med i gamet. Vad händer? Det är inte så jättekul om man spelar. Bertil 8. Bertil 14. Du har 47, där kom den. Omar 68. Kom igen nu Omar för fan. Orangutang 6. Nej! 69. Nej, that's the lucky number. Kom igen. Lass upp. Alltså, det är bra lock. Men kan hon ringa, kan hon köra snabbare nu? Ivar 21 Savage 21. 65 33. Greta 65. Ja! Det var mycket det nu. Nej. Ja, vi kan vinna jättemycket. Ja, kom igen nu för helskotta. Greta. Okej, men det här är bra. Alltså helt det här är bra låt. Så vi har kört nu någon timme här. Det vi har vunnit är en jäkla massa nya bingolotter till nyår. Det är nästa söndag. Sen har vi vunnit 100 kronor också som fan. Jag har faktiskt inte vunnit en enda gång. Inte en enda, men Daniel bakom kameran. Han har vunnit extremt mycket. Kor, hur mycket har du vunnit? Noll, jag har inte vunnit någonting. Jag och Cornelius har inte vunnit någonting. Alla andra har vunnit 100 spänn flera gånger och ny lott och så vidare. Så det är du och jag som är bäst på det här. Exakt, men det väntar stor vinst för oss två. Ja, exakt. Jag tänker ju någon 100k eller två eller liksom. Alltså jag ska kamma hem två bilar. Ja, jag tänker också. Två bilar är nice liksom. Ja, tre, köper det. Två, men nu håller de på med, vad gör ni? Nej, men vi tänkte hedra vår kompis Axbom faktiskt. Ja, skål för dig. Men fy fan. Vi kommer köra lite timelapse nu. Försöka kamma hem så mycket vi kan. Vi kommer ju som sagt kontrollräkna allt på datorn sen så. Men det vore kul att få någonting vinna här på papper. Alltså på live liksom. Jubeln förknippas ju även med godis. Så glöm inte att käka era chokladar. Kanske en dumla eller två. Jag har käkat två faktiskt. Och nu har vi en rolig grej här. Det är så att vi fick en julhälsning från en konung på Biltema faktiskt. Så jag tänker att vi tar och kollar på det nu och vad han har att säga. Champe, det är bra. Var riktigt Champe, vi saknar dig på Biltema. Jag har med din brorsa. Han heter Tio. Att du var jätteroligt. God jul, Sampe. Du måste komma här och få hälsa på mig, Sampe. Tack så mycket, vi känner folk som fan! Tack så jättemycket Ami för din julhälsning. Vi är alla här, vi hälsar så gott tillbaka. God jul och gott nytt år på er. Eller vad säger vi grabbar? God jul Ami! Redan Olof 62. Ja! Ja! Ivar 28! Tack! Let's go. Det är miljon bingo! Olof 72. Ja! Fan vad kul det är! Det är Greger! Jag skulle kanske ha 500 lotter till direkt. Jag skiter i resten. Det är den här jäveln jag vill åt. Niklas 36. Ja! Ja, nej. Det var inte där heller. Var det vi? En från 75 kakor. Berit, nej kom igen nu, alltså det här ska inte hända. Jag behöver Greta 46. Greta 46, kan vi få det? All right, så vi har suttit här nu i, när började det? 19.30. Nu är klockan 23.30, så vi har suttit här i 4 timmar. Har du gått 4 timmar redan? Ja, minst. Bara, allt möjligt har hänt här. Om vi börjar, ja.
Nej, alltså det var krigar, det var skrattat, gråtit. Vi var live på Instagram, vi kom med på TV:n där. Det ligger lotter överallt. Jag vill ha en Sverigelott så har den här. Nej, vann ni en Sverigelott? Jag har den. Applåder på miljoner. Oh. Boys, jag har faktiskt en viktig grej att säga. Jag har inte vunnit på en enda lott. Alltså det är lite applåd, tack så fan. Jag har inte ens vunnit en ny lott, inte ens 100 kronor. Och jag har fan plöjt igenom, alltså lätt över 100 stycken. Hur går det för Alex här borta? 100 spänn, in på kontot. Är det en gång? Ja. Har du bara vunnit en gång? Ja, 100 spänn. Ja, vi har ju inte kört igenom jättenoga nu, eller alltså hyfsat. Men om ungefär 35 minuter kommer man kunna kontrollräkna dem via datorn, vilket kommer gå mycket snabbare. Det är där vi satsar på att göra grejer. Vi kommer aldrig med på TV alltså, med våra röster tyvärr. Vi hamnade på Instagram-bilden. Vi har spamringt in många gånger. Jag har skrivit på DM till Bingo Lotto. Ja, nej, men vi har krigat för att få komma med där och köra det jävla hjulet, men vi får inte göra det. Så vi skiter i det. Jo, men det har faktiskt gått bra. Jag totalt, jag tror jag har vunnit 500 kronor på en 100 kronors lotter. Så jag tänker att jag har det här stoppa i fickan. Nej. Oh. Jag behöver den dansande tomten. Kan jag få den? Han är bakom det faktiskt. Det här köpet gillar jag. Den här kommer jag ha året ut. Oh, nej, you know. Jag vet inte, den här killen han har käkat bingolott där alltså. Ja, men alltså. Jag vet inte vad det är, men man blir helt sjuk i huvudet av att sitta i rummet. Vet du vad vi gör? Vi syns när klockan är kvart över 12. Då är det faktiskt julafton också. Så kollar vi då. Då kommer vi sitta med datorn och kolla. Det är så jävla många som har skrivit på Instagram. Bara, ge oss en update. Hur går det? Vad har ni vunnit? Hur mycket har vi vunnit? Och vi sitter här och vunnit typ så här 700 kronor liksom. Jag har noll koll på vilka lotter vi har tryckt. Alltså det är så här. Halva locket typ gjorda. Kaspers, kolla Kaspers här. Lugna ner dig för... Vad är det här? På miljonvinst? Alltså vad då? Vad är det här? Att du tryckte fyra... Han bara, det är kört. Så han lagt alla åt sidan. Alltså jag är klar alltså. Jag har fan gjort den här. Kolla, jag gjorde fyra tusen lopp. Nej, låt mig förklara. Nej, kolla. Vad är det här? Lyssna! Kolla. Bara för att den här jävla Anna-Karin på TV. Hon gav mig 3 stycknar. På Nils här. Kolla den här. Och kom, ja, exakt. Och kolla. Inte vinst på den här. Okej. Okay. Nu är klockan 00:17. Du avbryter mig. Ni ska säga god jul här till alla på YouTube. Klockan är ju faktiskt över 12. Så god jul från mig i alla fall. God jul. God jul. Där. Tack så mycket. Den här var ingen vinst på alls. Då står det. Du har inte vunnit något på bingoraderna eller bingolottens serie och lottnummer. Vad gör vi med alla förluster? Vi har en påse. Vart är den? Där borta, men lägg bara till höger och vänster liksom. Om dig. The right side är dåligt. Så det är det vi kommer göra just nu. Och man måste veckla ut hela lotten. Och serienumret är 10. Här, så då skriver man liksom in här. Då skriver man på appen, då är det liksom 7, 2, 2, 6, 3, 9, 2, 2, 6. Och sen trycker man på rätta lotten. Och då står det ju, du har inte vunnit på bingoraderna eller bingolotten. Lottens serie och lottnummer. Och då lägger man det där. Vi kör en timelapse på det här. Så får ni bara se när vi gör det. Så filmar vi. Så om det blir någon sjuk vinst så kommer ni få en reaction på det oavsett. Så vi sätter kameran i något hörn bara. Och det är det som händer. Fan alltså. Ja. Eller vadå, det här är bra. Nu kör vi. Det ser så mörkt ut. Ja, alltså det är helt sjukt. Jag sitter rätt där i datorn. Alltså hur mycket tror du att vi är uppe i? Kanske 1000 spänn? Nej, kanske typ 3000 max. 50 spännen är ju inte 50 spänn, det är en ny lott. Och så är det på söndag. Så ni hör ju själva. Och vi har inte jättemycket kvar va? Jag tror inte det. Knappt någonting. Jag trodde aldrig jag skulle säga det, men jag tror fan trisslotter är bättre än det här. Jag är så förvånad. Jag trodde det skulle bli, jag lägger 50 lax på det. Kanske får vinst för typ 20 000 tänkte jag. Något sånt där, 15-20 000. Och då är det dåligt, har vi tur så blir det mer liksom. Men alltså det här är det sjukaste. Det kanske är en självklart för många, men jag har inte kört så mycket bingolotter. Jag har typ aldrig kört det, så jag har inte koll. Men det här är fan det sjukaste jag varit med om. Men vi är inte klara än, vi återkommer om vi har en stor vinst. Så lämna fan ett än. Det här är vinsten. Min julafton är förstörd. Big buck 50 lax, vad vill du säga? Kom och säg någonting. Det är bingolotto på nyår. Alltså, boys, vi gick typ 50 lax minus på bingo. Vi gick
50 lax minus. Ja, jag känner mig förnedrad. Hånad, smutsig, kastad i rakt ner i grottan. Och det är julafton. Ja, det är julafton. Alltså, god jul på er. God jävla jul. Men nu är grejen så här. Det är dags för lite caseöppning. Hellcase.com. Den här snutten just nu är i samarbete med Hellcase.com. Tusen tack för att de ville köra med oss. Det känns fan skönt. Vi har precis gått back 50 kakor liksom. Vi är inne på hellcase.com. Vi har 1348 dollar öppnat lite lådor för. Och för er som inte hänger med i svängarna, det här är då CSGO skin som man öppnar lådor för. Eller till. Så man öppnar en låda, du får ett skin till ett vapen i CSGO. Och man blir bättre med skins på CS, eller hur? Det blir man. Man får bättre aim, movement, allting. Det är därför jag är så jävla dålig. Ja, det är därför du är så jävla dålig. För du har ingen kniv. Du har inga skin. Men vi hämtar ju grejerna nu. Så har inte du så här... Jag har en kod du kan använda på sidan. Så det du gör är att du loggar in på sidan. Det finns länkar i beskrivningen. Med ditt Steam-konto. Du trycker på det gröna plusset uppe i det högra hörnet. Och du skriver in koden. Ja, vilken kod är det? Jag tror de flesta kan det nu. V2. Det stämmer riktigt bra. Du skriver in den här. Ja, det är redan inskrivet. Bam. Och så trycker du bara på use. Jag kan ju inte använda den för du vet. Ja. Nej, den använt den. Exakt. Schyssta bananer. Vi kör igång. Alltså, nu känner jag mig lite bättre så här. Nu mår jag ändå bra. Ja, så jag tycker att alla får bara välja en varsin låda liksom. Vi börjar med Kasper. Det känns som att du är mest ledsen av alla här. Vi torskade. Ja, men jag är alltså... Jag känner mig bara sårad. Men det här kör vad fan du vill. Öppna vad du vill. Vad jag vill. Den är 450 dollar. Ja. Vi kör. Den börjar vi. Kör då, för fan. Vi måste ju börja stort här. Nu kör vi. Kom igen då, boys. Julafton! Det är jul. Julafton. 408. Det är inte så. Nej, det kostar... Inte profit någonstans. Vad kostar den? 408. Lådan kostar 450. Aha. Linus, där är låda du. Okej. När vi öppnar den här snygga Crimson Web-grejen, vilken låda var det ifrån? Ja, det var den här. Där är den. M9. All right, men jag tycker vi kör på den här. Ja, kör, 240 fan. Dollar. Kör. Nu kör vi. Kör vi. Julafton. Merry Chrysler. Nu kör vi. Det där kan nej. Vi... Nej, det är inte puss. Kinga en K nu. God jul. Gott nytt år på det. Det blir en fuckan lång direkt. Jag vet att alla som kollar här förmodligen vill att vi ska öppna här. Det är den vi går för. Det är som vilken låda det är. Fuckan lång. Det är säkert sätter på Twitch. Exakt. Det där är bra. Ge mig den! Nej! Jag trodde det var Glock Fade och den är 1000 dollar. Jag har aldrig öppnat låda på Hellcase innan. Du har inte det? Aldrig. Men då tar du någon du tycker ser snygg ut. Ja, de som ser snygg ut. New Knife. Den här är fan bra tror jag. Den här lådan är den enda som gör profit av oss. 1000 dollar incoming. Vad landar du på? Oh, det här är fan bra tror jag. Det är profit. Vad kostar den? 90 någonting. 123 dollar. 96. Hur mycket har jag lekt med egentligen? 164. 164 dollar. Då börjar jag leka. Kronor alltså. Premium Knife. Ja, kör. Nu ser vi 150 dollar kostar. 150. Okej. Dollar kom igen, det är julafton. Det är julafton. Det är liksom. Den är jätteonice. Oh! Ja, vilken kör. Nej, flip knife freehand. Snyggt. Snyggt där, Corre. Snyggt. Hur mycket blir det? Daniel har ju lite öppna för också. Men du har väl valt det? Ja, det var. Va? Men du har ju 14 dollar. Vänta, har du inte? Nej, jag har 14 dollar att leka för, Daniel. Daniel. Men du vann ju så mycket bingolotter, känner jag. Jag känner att så här... En upgrade? Okej. Okay. Ja, det är absolut. Kör. Du gör vad du vill. Jag sitter här helt knäpptyst. Gör din grej bara. Jag sitter här helt knäpptyst bara. Där. Jag vill inte kolla på det. Jag vill inte kolla på det. Det här är så sjukt. Vi vinner. Vi vinner. Okej. Nu har alla gjort en varsin grej va? Ja, jag är klar. Okej. Skitkul. Jättenice. En diamond kiss. Nu flyger vi. 186. Kom igen nu. Det är det. Jag bryr mig egentligen inte om vad vi får. Bara det är profit. Det är bra. Det är bra. Ja, om jag faktiskt går in i inventariet här nu, då ser jag att vi är faktiskt profit som det är nu. För där är det 1200 dollar plus 269. Ja. Och vi hade 1350 från början. Men får man göra en grej? Ja, men gör en grej. Han tar Cornelis kniv nu. Och bara... Eftersom det är din kniv så får vi välja höger eller vänster. Jag säger stopp då. Okej. Okay. Stopp. Åh, nej. Jag håller mig på kaken här. Det är snyggt. Där, då har vi jobbat upp oss. Sålde du skelettkniven?
Den var ju skitful, eller vadå? Var det på nere i skrin? Ja, jag ber om ursäkt mig. Du får en dragon eller så. Jag får den här då. Jag ser fejden och bara nej. Och sen bara kommer den där. Du får fem. Oh my god. Om du säljer den här AK:n, då har du 180. Ja, exakt. Oh, det här är läskigt. Nej, jag vet inte. Blunda alltså. Nej. Nästan. Vi ska bara säga något Kimskamps. Nej, vi har inte något Kimskamps. Vi har bara två grejer kvar. Kör två. Kör dubbelnugget. En dubbelnugget. Ja, nu kör vi. Ja. Alltså, vi vill bara få charden. Pray. Det är julafton. Hellcase. Christmas. Hellcase. Bokus. Nej. Thank you. Åh, vänta. 309 plus. 310. Ja, vi är perfekt. Oj, ja. Det är perfekt. Tänk på att vi får inte den här Huntsman ultrabillet nu. Nej, säg inte sådär. Varför sa du sådär? Jag vet fuck inte, yeah. Linus. Vad håller jag på med? Varför? Big balls alltså. Fan vad mycket vi har fått den här ultravioletten. Alltså, får vi dealorn, då skickar jag luren ut i fönstret. Det här är bra, det här är proffet. Fy fan vad är en tidsspänning? Åh jävlar! Vänta, vänta. Kolla vad det skiner. Men Daniel, det är en bildjävel, för fan! Det skiner! Alla ser likadana ut. Ja, men sen när du tar upp den ingen, då är det en helt jävla rostig guld liksom. Tre stycken. Bara... Vi gör proffer och köper fyra sen. Kom igen. Exakt. Ja, proffer köper fyra. God jävla jul, god jul på er. God jul. God jul på er, för fan. Nu kör vi. Åh, det här är läskigt. Vad kostar det? 544? Ja, jag vet inte, något sånt där. 544, och vi får inga kolor. Kolla längst ner. Det är fortfarande proffer. Vänta, på något vänster. Nej, vad kostar det? Sälj 500. 3 igen. Kör 3 igen då för fan. Det här är jättedåligt. Det här var jättedåligt. 457. Men det är ju 3 igen. Ja, det luktar inte funka långt. Kör, nu kör vi den här. Kör. Olsson vet. Alltså, vi bara pumpar. Vi bara matar på den här. Jag har ju en nybyråtur med mig. Ja, just det. Yes! Snyggt. Sälj hela skiten för fan. Sticka ifrån den. Kör. Jävla jul på er. Och så upp på er. Upp på er. Skåla ner. Är det bra? Kör. God jävla jul på er. Vi är på, det är nästan 4000 dollar nu. Ja, är det här femte nu eller? Ja, någonting som har låtsas. Nej, det är 10 år typ. Kanske? Ah, absolut. Ser du den där lila? Ja, jag såg den. Ja, du såg den. Jag har inte den. Sådär ja, snyggt. Då är vi plus med så. Ja, exakt. Nu helt ärligt, vet du vad vi gör? Nej, Samuel, nej. Jo, skit. Oh my god. Såja. Hur många är det där? Såja. 930. Oh, 930. God jävla ljud på er. Aj, fy fan. Nej. Det är höger vid. Allgrann snabbt. Okej, vänta. Nej. Vi har öppnat lådor fett länge nu, vi har gått jäkligt mycket profit. Det är julafton, vi må ha torskat typ 50 000 kronor ikväll på Bingolotto. Skittråkigt, Bingolotto. Vad fan håller ni på med helt ärligt? Men jag förstår, det är okej. Dock, stort tack till Hellcase för att de ville vara med och sponsra nu i slutet. Tack som fan. Ja, tack som fan, det var jävligt spontant men riktigt kul. Det här räddar fan upp min julafton alltså, helt ärligt. Nu är jag glad igen. Nu är jag fan glad igen. Lite C-skins liksom. Så vi tänker så här, allt som vi öppnar nu i Diamond Case kommer vi köra giveaway på som ni kan vara med och bara tävla om. Så vi kommer köra giveaway på 5 olika skins. Så det vi öppnar nu är det giveaway på helt enkelt. Så vi kollar vad det blir. Från oss alla till er alla en riktigt god jul. Det är en del av här har vi skinsen som ljud. Oh, okej. Okay. Det var fan inte så jävla roligt. Ja, men det är det som ljus ut. Vi säljer inte och köper en del eller? Okej, vänta. Okej, du knappar den till. Vi knappar den till. Den här kan också ge. Ja, den är också giveaway. Vi har 6 giveaway. Ja.
Nej men vad fan. Right, så det jag kommer ge iväg är då en Huntsman-knife, ultraviolett. Ja, ni ser allting på skärmen just nu. Det är en Case Hardened bajonett. Det är 6 olika knivar. Och för att vara med och tävla om det så ska man likea den här videon, tumma upp den, alltså prenumerera här på kanalen. Och vad ska man mer göra? Länka din Steam-profil i kommentarsfältet, men du måste ha en alltså public profile, du får inte vara privat. Exakt, det är väldigt viktigt att du är public. Jag kommer dra en vinnare om en vecka från och med att den här videon släpps på min Twitch, twitch.tv/sampo2. Så in och följ. In och följ för fan. Och det är det ni behöver göra helt enkelt. Det är ändå skins för typ, vad är det? Ska vi se lite snabbt? 10 lax typ. $800-900. Ja men exakt, så var med och tävla fan, det är helt for free. Och länk till sidan finns i beskrivningen. Stort tack till Helkes, fett kul. Bingolotto, ni var fan inte schyssta idag. Jag kommer aldrig mer spela era lotter. Trisslotter är bättre än bingolotter. Fast vi har ju liksom 79 slotter och... Ja, men jag kommer elda upp dem. Tack för oss, god jul. Tack som fan. Hoppas ni en bra jul, så hörs vi, ses. Nu går jag fan och lägger mig. Jag åker hem. Jag åker åt ett trosa. Nu drar jag. Tja.